Varmt välkomna till Livs Stockholm Open. Här jobbar drygt 400 volontärer sedan starten 1969 med att bygga upp detta fantastiska idrottsevenemang. Nu ska ni få följa med runt på arenan och se några av de olika positionerna som vi kan erbjuda. Välkomna! Varför anmäler du dig som funktionär? Därför att jag älskar att spela tennis och det blir en fantastisk möjlighet att få se på bra tennis samtidigt som man jobbar och träffar människor. Är det första gången för dig? Ja. Är det någon som har några frågor nu? This area is closed because this is players only. Hej, jag heter Dino och jag jobbar här på... Hej, jag heter Klara. Jag jobbar på Players på IF Stockholm Open. Hej, jag heter Dino och jag jobbar med träningsbanorna här på IF Stockholm Open. Alltså jobbet här innebär att man ska helt enkelt ta hand om spelarna, få dem att känna sig hemma. Vi får ställa upp på det mesta och hjälpa dem att fixa och dona med träningsbanor. Sen så har vi tjejerna här som är duktiga på att lösa allting runt omkring med mat och... Ja, det som behövs fixas liksom, så att de ska må bra. Det är som sagt superkul. Träffar jättemycket folk och lär känna olika människor. Och man vinner mycket själv på det också och växer som person faktiskt. För att man får ta ansvar och göra massa olika saker som man kanske inte gör på vanliga jobb. Det är du som är transporttjejen. Hej, jag heter Jessica. Jag jobbar som transportansvarig på tennisen. Det är vi som ser till att spelarna kommer dit de ska när de ska vara där. Man ska vara beredd på stressigt jobb. Vi har väldigt mycket att göra i perioder. Det är tidiga morgnar, sena kvällar. För vi är den funktion som öppnar upp först och vi stänger sist. Så man ska tycka om att köra bil och kunna ta ett högt tempo. Vad är det roligaste med det? Man får träffa otroligt mycket människor. Och sen tycker jag om att köra bil så är det jättekul att prova nya bilar varje år. Hej, jag heter Erik Alm och jag är funktionärsansvarig på IF Kids Corner-avdelningen. Och det är andra året som jag är ansvarig. Hejsan, jag heter Anna Prins och jag jobbar på Kids Corner på Stockholm Open. Det här är mitt tredje år. Jag söker mig hit för att jag är jätteintresserad av tennis och jag tycker det är väldigt roligt att jobba med barn. Det är väldigt mycket som fokuseras kring rundtennis. Eller ja, inte bara rundtennis utan vanlig minitennis helt enkelt. De står och spelar. Det är väldigt populärt. Det är ofta kö till racketarna. Sen har vi även bord där man kan sitta och måla och rita och sådär. Så det är väl det som vi mest gör. Sen har vi rundtennisturneringar måndag till fredag också. Man har chansen att spela lite på centerkorten. Vad förväntas man som funktionär göra här då? Ha en bra inställning, tycka att det är roligt att jobba med barn och ha ett glatt humör helt enkelt. Som bollkalle så har man ju uppgiften att hela tiden servera spelaren med bollar. Det ska gå fort, man ska klara av bollbyten och så vidare. Det är ju främst för barn, men man ska ju tycka om tennis. Man ska gilla Stockholm Open som turnering. Det är jäkligt roligt. Men man ska ändå inse att det är också en ganska viktig uppgift tycker jag. Så att man ändå tar det på allvar. Men vi brukar väl tycka ungefär att i lägsta åldern är runt 10. Kanske, och sen uppåt 15, 16, sådär, 16. Ibland, ja. Sen blir det ju tufft med skola för man behöver ta ledigt från skolan och sådana saker. Så att, ja, men ungefär uppåt 15, 16. Jag var bollkalle i 7 år från 9 till 16 års ålder. Ja, jag har väl varit kanske 4 år då, någon gång också där någon gång. Vi delar ut biljetter till sponsorerna och deras gäster. Vi lotsar folk till deras matplatser. Vi hjälper till att bevaka lite grann upp till skyboxarna. Lotsar folk, ringer taxibilar och diverse serviceuppgifter. Det är roligast med det här jobbet. Att träffa alla glada människor som vill se tennis.
Hej, jag heter Christian Ahlqvist och är presschef på Stockholm Open. Här på mediecentret så servar vi alla journalisterna som kommer till tävlingen och servar dem med information om spelare och tävlingar och ser till att uppehålla både hemsida och sociala medier, Twitter, Facebook med mera. So hello everyone for this press conference with the big champion today. No, that was just a joke. Yeah, so my name is El Habib and I'm working here as a volunteer in the media center in Swedish. Basically what I'm doing every day is just helping journalists from all the world to make their jobs. Yeah, my name is Guillermo, I come from Spain and I also work in the media center. As El Habib said correctly, we mostly take care of our wonderful journalists from everything that goes from cafe and fika to orders of play, changes and in the schedule, press conferences, mix zones, everything they need. And I'm really having a great time. Everyone is so good. Everyone speaks English. I'm so happy in this tournament. För att bli en av funktionärerna under IF Stockholm Open så söker man på turneringens hemsida www.ifstockholmopen.se. Klicka vidare på funktionär. Jag hoppas få se dig i Kungliga Tennishallen i samband med nästa turnering. Varmt välkommen!